Jag heter Mattias Olsson och det här är Roth Händle-studion där vi har jobbat på senaste Anima Morte-skivan. Studions inriktning blev väl ganska naturligt att ha såna här gamla analoga prylar. Dels för att jag tycker att de låter väldigt bra och dels så är det mycket av den musiken jag tycker om, såna här gamla skrotig 70-talsmusik är inspelad med liksom gamla mogar och mellotroner och allt det där med progressiv rock också. Och då var det liksom de ljuden som jag ville ha. Så att allting började egentligen med att en basist i ett gammalt band jag spelade med ville sälja sin mellotron. Och då köpte jag den för att jag tänkte att det kan vara bra att behålla bandets grejer. Vi kan göra någonting annat också. Ja, visst. Bara... Jag tänker skit i vad ni säger, jag tänker spela in det i alla fall. Sen tänker jag se till... Släppa skivan med det här fortfarande. Nej, men då, är det så, då lägger man in det här på ett ställe. Så att det blir en sån här, oh jävlar, vad fan var det som hände det? Sen tror jag att det bara är slutet. Och sen så är det samma modell fast då går den upp till F istället på sista tonen. Folk säger
Sen det är 220 öppet rakt in i den här. Så lite så här. Det är tråkigt att dö. Någonting som jag använt väldigt mycket i inspelningen är det här modulsystemet. Ett modulsystem är bara att varje enskild modul gör en sak. Här har vi en tongenerator, här har vi ett reverb, här har vi ett filter och här borta har vi en sequencer. Och vad vi har använt det mest till är att filtrera saker genom det och se till att det låter så annorlunda som möjligt på andra sidan. Minimogen var Bob Moogs försök att göra en portabel och färdigkopplad version av hans modulsystem. Och det vi har använt på de här inspelningarna, det är framförallt just filtret. För att det Bob Moog också insåg, det var att det var en bra grej att kunna dra saker genom filtret, externa ljud. En av de maskiner vi använt kanske mest under inspelningen är ett gammalt Maestro Ecoplex Eco. Har en bandslinga som går runt här. Och så spelar den in och sen så spelar man upp det då direkt efteråt. Så man får höra direkt vad man gjort, fast med en viss fördröjning. Sen så drar vi på Eco. Persefonen, som är en fransk synt. Det är en analog synt, men det som är intressant är ju såklart som ni redan har sett att den inte har någon klaviatur. Den har istället en ribbon controller. Thank you.
på. Ska köra? Ja, för fan. Då rullar vi bara från början. Ja. Sen så gör du din grej. Ja, tänkte. Alltså det blir aldrig tråkigt det där sista.